Vad föreställer nu det där? 55. Nå? No. Spaningspatrull. Ja. Ja, det var rätt 55. Nå, no. Vad är det som kommer här nu efter spaningspatrullen när man rycker an mot fienden? Efter patrull? Det här är marschriktningen. Och här är fienden. Tänk sig nu för 55. Vad är det här? Det är för patrull, ja. Jag tänkte på reträttmarsch, ja. Jo, jag tackar, ja. Jag tror att 55 börjar intressera sig för det militära. Tyst! Det var inte för tidigt. Ja, jag har alltid varit livad för att slåss, Hanjunker. Med civila, ja. Men se, krigets strategi är en annan sak det. Jag ska säga er det, pojkar, att strategi är det viktigaste. Det är strategerna som vinner ett krig. Men ni kanske inte vet vad strategi är. Finns någon här som kan upplysa om det? Vad är strategi? 42. En epidemi. Nåja, 42. Det kan man ju säga.